Först har ni damen, 40, den tanten 40-60. Och bakom henne har vi 40-60 tjejkompis 45-60. Titta, två ståtliga damer som är ute och kör. Få bogisar från Dalarna. 300 hästars disha, det där kan ni glädja åt att få se. Fast de är inte så snygga i rumpan precis när jag arslen där de där två.